Mikael Damberg. Nu ska vi se, vad är det han har sagt då? Inrikesministern. Vi bjuder in alla partier utom SD till samtal. Det var gällande den här gängkriminaliteten då. Man ville fika och prata om vad man kan sätta igång för undersökningar eller annat. För att stärka Sveriges förmåga att hantera terrorhot. Men bjuder in alla riksdagens partier då? Jag bjuder in de som ingick i de terrorsamtal vi hade förut och det var ju alla partier förutom Sverigedemokraterna. Och varför? Man har haft tidigare terrorsamtal då. Fick inte Sverigedemokraterna vara med. Har kanske fel värdegrund va? Eller så är de väl sådana som har en bild på en man i mustasch ovanför sängen. Du får inte Sverigedemokraterna med. Nej men Sverigedemokraterna har vid sidan av att vi än så länge har valt att jobba på det sättet därför att vi har en annan värdegrund än Sverigedemokraterna så är det ju också så att Sverigedemokraterna i sin förklaringsmodell på det här är ju för grund. Det här är ganska komplexa frågor där vi också måste ta seriösa åtgärder för att leda till resultat. Och jag har stor förtroende för att riksdagens partier faktiskt kommer att kunna komma fram till gemensamma tag för att komma vidare. Hur reagerar du på det? Nej, jag är rädd för att det här blir som det brukar bli. Det blir samtal, det blir långsiktiga beredningar, det blir även terrorsamtalen landar ju tyvärr att många åtgärder aldrig genomförs. Men var det inte det här du efter? SD har ju fel värdegrund då. De har en för enkel analys, eller för grundanalys tror jag han uttryckte sig också. Det här är komplexa frågor. Ja. Men om man aldrig pratar så kommer ju aldrig den diskussionen avancera. Om man bara ska prata till någon sorts publik här borta och samtal inbördes och så ska man ha sin jobbakompis här borta och så säger man nej men chefen jag tänker inte prata med han där borta. Jag tycker han har fel värdegrund faktiskt. Ja, det är tur det inte är någon annan verksamhet som bedrivs i riksdagen.